dras med knivar och det knådas med degar från tidiga morgon till sena kväll. Och är det inte det så är det en snicka, fan. Det är room service och det är egentligen hemma. Och det är fuskbyggarna och byggfuskarna och fan och hans mormor. Vi går inte hitta en hantverkare där ute i verkligheten längre. Vad är det på tv känns det som?